Fan, så länge Johan har sin sparplats där så. Och du! Oh, dude! Oh, oh. Nice! Fick jag fan mindre än ja, nu när Johan inte här, då är det ju lugnt. Ja, då kan man lugna ner sig. Ja, lugnt sa det. Det är Worms boll. Du har tagit över från mig igår. Varför jag slår så löst? Åh, men vad fan? Ja, jag klarar på två. Fast du hade ingen Johan i jävla smitt. Nej, men! Kom igen, Nathe! Jag la sig in från början och träffade. Nej. Nu blev det förlöst. Åh, det var... Fan, nu fick jag ju två extra slag för det där. Oh, att shit. Jag nådde maxslag. Ja. Amazing! Åh, nej. Vad är det bästa med spelet, Östan? Nej, alltså... Jag... Det börjar bli riktigt. Skills. Skills. Alltså, jaha. Sluta, gömde ordbukerna. Dammit. Jag ska ju få den här skimeten. Time's up, eller vad heter det? Nej, kan jag skjuta från vattnet? Va? Kan du? Ja. Jo, kolla. What? Oh. Nej, kom jag på start. Nej. Det lyckades du. Oh. Nej, det här blir lite kommit tillbaka till banan. Varför gör du? Jag gör ingenting. Vi hamnade där hela tiden. För att jag skjuter härifrån. Ja. Oh, YouTube. Jag sitter och blir på mig nu, jag måste beställa sån här. Och Tomatown. De är inte så dyra. Åh, fy fan. Den och en kazoo hade varit en rosa. Du köper den stora då, eller? Åh! Skit. Klarar du dig, din lille gris? Jag? Nej. Nej! Åh, yes! Hej, Johan! Fy fan, vilken jävla gris du är! Men om du inte sa att du var där så hade jag inte tänkt på det. Ja, vad? Jo. Vart leder det här jävla hålet då? Du gjorde det bättre på mig. Åh, snyggt! Åh nej, vart hann jag nu? Vart hann jag nu? Men vad fan? Åh! Fan vad dryg Johan är. Nej. Jag bara kom tillbaks där. Nej Johan. Vad gör du? Förändrade? Nej, jag har varit ond. Nej. Alltså, han behövde det. Vad fan? Han är väg. Nej. Jag hatar det här spelet. Det var ju det bästa spelet jag lyssnade. Ja, mycket bättre. Oh, nej, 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 nej. Åh, nej. Varför klubbar du mig för? Vadå, hjälpte det inte? Nu tänkte jag förstöra på honom. Nej. Varför gjorde du så? Oh, ja, tack Johan. Tack. Guys. Fan. Det kan jävla... Åh, du är svinig Johan. Åh, snälla. Åh! Nej! Nej! Bort för långt. Nej! Åh! Fan! Damn! Den här banan. Alla fuskar. Nej Johan! Nej Johan! Nej Johan! Åh! Tackade! Åh! Tack! Holy One!
Nej! Nej! Åh! Men ja, så nej. Tack gode gud. Nej, det här. Det här suger. Albatross! Är ni bara där? Ja. Ja. Jag tog för mig på första slaget. Men för fan, Erik. För fan. Bra. Fy fan, vad gör du? Det är bra för mig. Jag är redo. Va? Va fan? Vadå? Blå här uppe. Nej, Johan!